Zoran Jovanovic avstängd senast. Nu åter redo för spel. Hur känns det för dig? Det känns bra. Det ska vara skönt att komma tillbaka in i laget. Hur kändes det att vila senast? Var kroppen sliten också eller? Nej, inte speciellt mycket faktiskt. Jag har haft problem lite med ryggen, men nej, det var tufft att se den på sidan. Mm. Vad tyckte du om det du sa? Vi har gjort två dåliga matcher, om jag ska vara ärlig. Men vi har mött två bra lag på bortaplan och fått med oss 3 poäng, så vi ska vara nöjda. Lite sämre spel borta överlag har det varit. Vad är det som skiljer? Har ni annan taktik eller är det bara en trygghetskänsla här hemma? Eller vad är skillnaden? Alltså, vi försöker spela samma spel, men det har inte riktigt gått. De brukar vara lite mer aggressiva på bortaplan då, och vi får inte till det lika bra. Här hemma har vi alltid varit starka och vi kör vårt eget spel här hemma. Vad känner du att du kan tillföra imorgon som saknades senast kanske? Nej, men det är alla som ska göra jobbet. Jag vet inte vad jag kan göra bättre. Det är när jag ska spela fram de andra. Nu har jag varit på kanten och inte fått så mycket boll enligt mig själv. Så vi får se hur det utvecklas imorgon på matchen. Du och Pura har ju spelat mycket på kanten. Båda gillar egentligen att vara centralt. Hur var ni fått för direktiv? Nej, men det är att vi har lite friare roller, men det gäller också att inte ta ytorna för anfallarna, komma in för tidigt, och ibland blir vi för många där i mitten och då gäller det att hålla sig på kanten. Så vi har lite friare tyglar, men vi försöker hitta våra ytor. Finns det risk att det kan bli för offensivt ibland med ytterbackar som löper upp också? Nej, det tycker jag inte. Både jag och Pode tar försvarsjobbet. Nej, det tycker jag inte. Men du, Varberg imorgon. Vad tänker du inför det mötet? Jag tänker inte så mycket vem vi möter. Är det bara att vi ska göra vårt jobb, och de kommer nog komma hit och försvara som de brukar göra. Så det gäller att spela vårt eget spel och försöka få hål på dem tidigt. Vad måste ni förbättra i ert spel? Det är passningsspelet över hela banan. Vi får börja där bakifrån och ge de offensiva spelarna bra bollar att jobba på. Hur viktig känner du att matchen är? Med alla matcher som är kvar är viktiga om vi vill vara där uppe. Så denna är viktig, absolut. Hur går det imorgon? Jag hoppas på vinst.